Hallå. Ja. Är det Då har du en käck vän, alltså det ska vara säkert alltså. godis Är han med dig eller nu? Nej. där spinnarna Ha? där? Oj, jag älskar det. Likar Hur gammal är du? du runke små gutta? Hur gammal är du då? Lika gammal som Espen. Ska vi vara i laget en dag då? Ja, det kan vi säkert. Ja. Hur gammal är du, sa du? Lika gammal som Espen. Ja, då är det bra då. Det är det. Älskar. Ska du bala med någon då? Kan du sier? Ja, då. Älskar. Ska du bala med någon då? Kan jag bala med? Ja. Sitta och runka på dass. Det var Lena då? Ja, jag ska då. Det måste du säga till någon jente. Nej, jag ser inte någon jente. Likar du jente? Ja, jag likar gutta och jente. Jag älskar jente för men inte nog längre. Ja. Ja, älskar. Du vet vad det är? Ja. Ja, det är bra. Ska jag gå över i lag en dag då? Ja, det kommer säkert. Va? Det kommer säkert. Oj, då blir det käckt ju. Ja. Det är länge till. Kan du säga? Vad heter du? Jag heter Gerd. Fan okej. Geir! Det är många som heter det. Du heter det också alltså. Ja, det är många i världen, vet du. Ja, så visst. Men det är ju för alla är ju så käcka. Ja, inte alla då. Men nästan alla är ju så käcka. Ja. Det är sånt det ska vara. Va? Gå långt i snin nu. Ja, jag må lägga på en och ha det bra. Ja, ha det då.